Välkomna! Jag fick det här som ett önskemål för 2 veckor sedan. Jag ställde frågan över vad ämnen vi ska prata om. Och då kom det upp det här med motivation. Så jag tänkte att vi ska prata om motivation idag. Och jag är ju så här att jag använder liksom min vackra whiteboard. Jag har mina föreläsningar eller seminarier, eller vad vi ska kalla det för. Nej, vi säger seminarier. Och det tänker jag göra idag med. Så här har ni den. Blank och vit och fin. Och sen är det lite grann när vi fyller det med. Så då tänkte jag att vi skulle hjälpa oss åt där och fylla den här. Då. Inte bara med text utan även med lite snack runt omkring. Och det känns okej, hoppas jag. Och så ser jag framför mig att alla ni nickar ivrigt bakom kameran. Så det blir bra det. Bra det. Motivation. Den här grejer som kan vara så svår att komma fram till ibland. Och ibland är det inga problem alls. Eller hur? Vi kanske ska börja i en annan ände nu då. Men vad är det som tar bort motivationen? Vi tar den ändå. Vad är det som tar bort motivationen? Vad är det som gör att vi inte känner den? Sen kommer paus igen här. Ja. Vad är det som gör det? Vad är det som... Och det är för ni som sagt vad ni får använda chatten när ni får säga något. Jag vill gärna ha det. Det är väl den här man känner att man inte är värd så mycket när man är arbetslös och man går i de här programmen och ja. Man kanske inte mår så bra och såna här grejer. Så känner jag. Ja. Och så folk runt omkring jobbar och så säger man att man är arbetslös. Då är det liksom, jaha, och finns det inga jobb att söka? Det är det där att inte duga. Jag har skrivit. Då lägger vi in 2 saker direkt. Känslan av att inte duga och andras fördomar då. Mm. Eller hur? För det känner jag alla till. Jag kan ju lägga till det också här, bara som en sak innan vi går vidare. Det jag kommer att prata om nu, det är inte så mycket liksom, vetenskapliga grejer eller så. Det är inte vad jag vet om i alla fall. Teori, utan det här är mer utifrån egen erfarenhet, iakttagelsen av andra människor. Och liksom vad jag har liksom snappat upp om uttrycket så. För jag kan ju också lägga till det här. Jag har själv varit i en situation. Jag har själv varit arbetslös av och till fram och tillbaks under många år. Jag har varit långtidsarbetslös också faktiskt 2,5 år. Och 2008 då var jag i samma situation som ni. Det vill säga att jag var och blev coachad. Så, vi har känslan av att inte duga, andras fördomar. Är det någonting annat som ni kommer på som gör att liksom, era motivation dippar? Misslyckanden, tron på sig själv, att man tappar den. All right. Ja. Och det här med tron på sig själv, det är lite grann det här med att inte duga då? Ja, precis. Ja, lite grann va? Ja, men jag ska väl inte göra det där. Det kommer ändå inte att fungera. Det kommer inte att gå. Det har jag försökt förut. Det är så typiska grejer som liksom dippar ner motivationen. Dippar ner den. Men varför? Så. Någonting jag ska titta på i chatten också. Försök täcka i mötet med andra. Ja. Privat svårt sjuksam och svårt sjukson gör att jag bara ger upp. Ah. Mm. Då skriver jag, vad kan vi skriva på det då? Förutsättningar då kan vi säga då. Har vi ett bättre ord? Det här med att man har sjukdomar. Jag skriver förutsättningar och omgivning här då. Har vi bra. Då har vi det som vi gjort. Ja, men det har väl mycket med hälsan också, hur man mår själv, om man ja. Mår bra eller dåligt. Man kanske har värk eller man kanske inte känner att man orkar lika mycket som andra gör. Till exempel. Så då har vi ett antal av de här grejerna som påverkar hur motiverade vi är eller inte är. Så är det. Om vi nu liksom naturligtvis ska börja titta på det här så ska vi liksom försöka vända på den här kuttingen då. Hur ska vi göra då? Kanske inte använda uttrycken av det, men vi tar det i alla fall. Vad ska vi göra för att hitta den här motivationen då? Vad vi ska göra?
Jo, börjar vi kolla på det här. Vi kan ju börja med den där översta, den där blir bra att använda oss av. Det här med att inte duga. Vad är det som gör att vi inte duger? Jag tror, utan att veta, men kvalificerad gissning, det är det här att vi har en tendens att vi ska hela tiden jämföra oss. Vi ska hela tiden jämföra oss med andra. Vi jämför oss med de som lägger ut alla bilderna på Instagram, eller vi ska jämföra oss med de som visar upp sig på TV, eller grannen som verkar ha det så himla bra. Du vet där är livet leker och de har inga bekymmer, tjofa drittan lambo. Så att det här med att jämföra sig mot andra, va? Det stämmer mycket bra, för man hör ju andra runt omkring att de är så mycket bättre och så här, och så känner man sig värdelös. Ja, visst. Jobb har de också, och pengar har de, och nyttighet, och de har, du vet, och solen skiner, och de har alltid renstädat hemma också, det är naturligtvis, va? Och vita tänder har de också. Det finns inget negativt där inte. Nej, man får ju tänka att det är fler än jag som sitter i den situationen, så gör ju inte alldeles själv om det. Nej. Får ju tänka i de banorna. Ja, visst är det ganska intressant. Vad är det som gör att vi alltid ska jämföra oss med de som vi tror har det bättre? Mm. Vad tjänar vi på det? Tjänar jag på att jag kan sitta här och jämföra mig med Brad Pitt, säger de. Han är ungefär lika gammal jag och Brad Pitt. Va? Ungefär. Mm. Va? Jag jämför mig med honom också då. Jag har ju ingenting. Han är ju ansedd med de tryggaste kararna i världen, och han är berömd, och han är rik, och han är skådespelare, och han är ingenting. Ja, alltså. Idoldyrkan. Kanske idoldyrkan var kanske fel ord att använda, men förebildsdyrkan. Ja. Men det är det här att vi har en tendens att vi jämför oss, och vi hela tiden ska jämföra oss med de som är bättre. Eller som vi tror har det bättre, jag vill uttrycka det. Men vi har ingen aning. Jag har varit med om dem också som har varit väldigt flitiga ute på Instagram, och de har varit ute på sociala medier och berättat, åh vad bra vi har, åh härligt här, jag är ihop med den vackraste människa som finns, och barnen är snälla, och bilen går bra, och allt tror på drittan. Han hoppan. Och så sen i efterhand har man fått hört känner att det var inte så bra där. Äktenskapet tog slut strax därefteråt. Så att ibland är det så att det här med fasader, va? Att skådespelarsamhället. Och det nackdelen med det här skådespelarsamhället som vi har idag, det är just på den anledningen att vi skapar ett jämförelse. Vi vill bli avundad. Vi vill vara ryktbara. Men sen om det sker på bekostnad att andra känner sig sämre, det spelar ingen roll. Så vad egentligen vi kommer fram till här. Det är det här. Sluta jämföra. Eller detta så att. Sluta ha andra som mall då. Jag vill uttrycka mig så istället då. Det vill säga, varför ska jag använda mig till exempel av Brad Pitt? Varför ska jag använda honom som en man? Han är inte jag. Han bor inte i Sundsvall. Va? Eller hur? Han jobbar inte som coach. Alltså, varför ska jag ha dem när inte förutsättningarna är detsamma? Jag skulle istället slå ett slag för att hitta istället en person och ha som en förebild istället. Vilket är mycket bättre. Lova det. Så sluta andra som mall. Och istället. Jag gör så här. Skaffa en förebild. Varför ska jag hålla på och jämföra mig med någon som är
helt annan kontinent, helt annan bakgrund. Är det inte bättre att istället hitta en förebild? Ah, men du vet att det här, vad ska vi ta för? Det finns en som heter Olof Rölander till exempel, som är en väldigt duktig föreläsare som åker runt, som inte är långt därifrån. Herregud, han åker runt innan pandemin i alla fall och föreläser, och en duktig föreläsare som kan åka runt och leva på att föreläsa. Du, men om han lyckas, borde väl jag kunna göra det? Jag måste kolla, hur har han gjort? Eller någonting sånt, va? Eller man vet inte, man tar istället hitta någon annan, hitta en förebild. För en förebild skapar en motivation. Jag vill också bli som henne. Eller jag vill också komma dit. Du behöver inte vara exakt likadant, men komma dit. Det är liksom mycket bättre. Jag brukar ju ta det här som ett exempel. Jag tar det igen, för det är ganska nära i tid. Och det var det här att jag bytte inriktning. Alltså jag gick från att vara fotbollsledare till dansinstruktör. Och det var ju det här också. Att jag gick ifrån att stå där på ett dansgolv och snegla på alla andra karlar som verkar vara så duktiga och bra. Och liksom, oh herregud, vad alla kvinnor som såg glada ut när de dansade just med dem, men inte med mig. Till att börja på att vrida på det och tänka, men vänta nu. Om de lyckas bli så där bra, eller då ser jag att de ser ut att vara bra i alla fall. Borde väl jag kunna göra det? Vi är ungefär samma ålder. Jag menar, lyckas han ska vi... Ja, och då blir det en helt annan fokus på mig. Och det blir en helt annan motivation att gå på dansen också. Så det är en sån här topptipsgrej det här, va? Sluta jämföra. Skapa en förebild. Ni får ju alltid skjuta in med någonting om det är något. Ibland glömmer jag bort att andas själv. Liksom, och då får ni hoppa in och säga att ja, men vänta, jag har någonting att säga. Tittar man på en annan grej. Om vi tittar på det här med andras fördomar. Det vill säga att vad ska man säga? Och det här är ganska typiskt svenskt. Du hör det negativa. Det vet jag ju själv också. Visar vi erfarenhet. Jaha, har jag fått jobb ändå? Nej. Vad är det då? Eller, jaha, har du sökt en jobb då? Har du fått en jobb då? Nej, vad har jag gjort för fel då? Ja, allt. Eller om det finns jobb för de som vill ha jobb. Nej, oh shit. Hur länge sedan har du bytt jobb då? Ja, 23 år sedan, okej. Oftast är det att man får höra negativt. Det är inte många som säger här att ja, men all right, hur är det med dig? Hur går det för dig då? Jag har inte hittat något jobb. Okej, vad tråkigt. Men jag tror på dig, ja. Du kommer nog att hitta ett. Har ni sådana människor kring, behåll dem. Håll fast dem. Det är bara klor. Men det finns en tendens i att du vill de flesta säger det negativa. Och sen alla fördomar då. Det vill säga att ja, det finns jobb som du vill ha jobb. Ja, men det är bara för att du fick jobb för 25 år sedan och sen dess har inte du rört dig på 25 år. Så du tror att det är fortfarande exakt samma läge då som nu. Men det är det inte. Jag skulle vilja ge så här. Jag skulle vilja att ni istället. Eller vi gör det här. De säger så här då. De har alltid det negativa de kommer på. Jag uttrycker mig så här. Vad ska jag säga? Det är valda sanningar hos andra, eller hur?
Det är andra människor som har vald sanning eller fördom hos dig som säger att ja, men du vet att går du som arbetssökande, ja då är det för att du vill ju vara hemma och bara peta navelludd och inte göra något vettigt för det. Eller hur? Jag skulle vilja att när ni råkar ut för det där, bemöt det. Lägg in den biten. Alltså det här att, vad ska man säga, ifrågasätt deras vad de säger. Det vill säga att ja, men du vet, det finns jobb för de som vill ha jobb. Jaha, okej. Vad har du sett för jobb någonstans då som jag har missat? Nej, men det finns. Ja, men jag skulle gärna vilja veta vart i så fall. Alltså, för jag söker de här jobben och jag har inte sett några nu här. Men har du sett något? Nej, men det finns ju andra jobb att söka. Ja, men vad hade du tänkt då? Hur många gånger är det så? Det är väldigt lätt att slänga ut sig. Väldigt lätt att slänga ut sig, va? Vet, alla vet ju det också, att vet vad jag säger, smålänningar snåla liksom. Ja, men hur många känner du från Småland då? Ingen, nej. På sättet. Om inte annat så kan det vara en ögonöppnare för personerna i fråga som är, aha, det kanske inte var så snällt bra sagt. För de i sin tur har hört av andra. Ja. Vet du någon som vill säga något? Söka jobb och söka och så vara arbetslös, det är ju som ett heltidsjobb egentligen, för man är ju upptagen måndag till fredag genom att titta på seminarier, söka jobb, ja, besöka arbetsgivare, så det är ju som ett heltidsjobb, så de förstår inte hur mycket jobb man lägger ner, de tror att man bara sitter hemma och pillar sig naveln och inte gör någonting. Jag vågar till och med påstå det här, att vara arbetssökande eller arbetslös eller arbetsledig, beroende på hur du vill använda för uttryck. Det är inte ens ett heltidsjobb. Det är mer än ett heltidsjobb. Det är 24/7. För skillnaden är att du har ett jobb, då kan du jobba måndag till fredag och sen kan du ha en helg. Som arbetssökande har du ingen helg, för du är fortfarande inne i det här. Det kan också vara bra att få den insikten hos vissa människor som har en massa fördomar och vardagshandlingar. Ja, men du vet att jag är 24/7. Jag har liksom inte samma helg ledigt som du, för jag är fortfarande inne i det här. Den kan vara bra ögonöppnare. Jag hade en granne en gång i tiden. Han hade sådana där uttryckan. Ja, men vadå, det finns jobb för att de vill ha jobb liksom. Ja, men jag har inte hittat något. Ja, vadå då? Det liksom, kan ju gå på McDonald's. Ja, men jag känner inte för att jobba på McDonald's. Det kan inte vara så noga, det är bara att ta vad som finns. Okej, okay. Så är du då som har haft samma jobb i hur många år som helst. Han tyckte istället på vintern att jag skulle skotta snö på honom också då, för att han stördes på att min uppfart var liksom ren och inte hans. Tyckte att jag som ändå var hemma kunde skotta hans uppfart. Nej. I alla fall. Om vi tittar på det här med misslyckanden. Vi ska titta på den biten, om man tittar på det här med hur det var. Så det är inte vem som sa det, och då får ni korrigera mig om jag är inne på fel. Men det har lite grann kopplat då till det där som är ovanför, det vill säga du hör det negativa. Ja. Alltså jag kan skriva så här då. Det blir samma sak som ovanför. Va? Men det här att det är avsaknad av positiv feedback kan jag skriva. Va? Vad jag menar med positiv feedback. Det är inte bara det här att du har människor eller personer omkring dig som tycker att ja, men du gör det bra och jag tror på dig. Utan naturligtvis gäller det också det här att du har den dåliga feedbacken från till exempel företag som du skickar till. Och du får inte det här, ja men vet, tack för din ansökan eller ja men vad bra att du ringer, vi hör av oss snart. Eller bara få komma på intervjun. Och det är lätt hänt. Det är lätt hänt. Och många gånger är det här var det kommer ifrån. Det är för att vi
Det säger vi igen och så drar jag alla svenskar över samma kam. Jag vill bara lägga till det också. Du pratar i generella termer och för hur det är för de flesta. Det finns alltid de som inte har det eller alltid har det. Det. Så att överens om den biten. Vad vi sen ska ta det här med det här med vad säger jag? Att man har en avsaknad av en positiv feedback och det är det här att vi har så otroligt mycket resultatkrav. Det är också det här att utifrån medialt, utifrån annat, runt omkring, att det vi ska göra, det ska vara perfekt eller det ska vara väldigt bra. Och det spelar ingen roll om vi snackar matlagning eller du ska baka kakor eller du ska skicka in CV eller någonting. Men problemet med det här, att om vi har ett resultatkrav så betyder det att om inte du når upp i resultatet, då har vi misslyckats, eller hur? Vi är misslyckade. Vi har inte nått upp till det där. Skickar jag in ett CV och de inte svarar, det är jag som har gjort rätt. Det är jag som inte har gjort ett bra CV. Det är jag som inte har gjort en bra ansökan. Det är liksom, hej och hår, tjofa drittan, vilken hemsk människa jag är igen. Men det är det inte. Resultatkraven, alltså det är bara titta medialt och kan höja vårt landslag i fotboll ena dagen för de tog sig till VM. Och sen den andra, sen två veckor senare, då kan de såga hela landslaget som sopor för de tog sig inte vidare i gruppspelet liksom. Alltså det är ett väldigt mycket resultatkrav. Det här naturligtvis, att det hänger ihop. Resultatkravet kommer ju också naturligtvis för att det kanske tittar för mycket på andra och de verkar ha det jättebra och det tror jag det rittar och så vidare. Men just den här biten att skippa resultatkravet. Ta bort rädslan att det ska vara, att du måste leverera perfektionism. Det finns ingen anledning till att göra för ingen av oss är perfekt. Så varför ska vi ha det på oss? Jag ska läsa. Bara undra. Jag bara undra. Ja. Så. Du vet inte om vi är inne på samma som du som ställde, som sa det här. Var inne på. Får ju säga till annars. För mig är det lite grann här att, ja men, sänk ribban. Sänk kraven. Jag skriver så. Sänk kravet på dig själv. Av den enkla anledningen att när ni har lämnat in ett CV till exempel då, ni har skickat in en ansökan. Check på den. All right. Vart ligger sedan beslutet? Är det på er? Vad kan ni påverka? Vi kan väl inte påverka så mycket utan det gör nej, arbetsgivaren. Nej, nej. Jag har ju skickat in. Ja. Beslutet och det här, det är en annan person. Ja. Mm. Varför ska du då ta på dig misslyckandet att någon annan har tagit beslutet att du inte gick vidare? Yes. Ja. Är det viktigt på det här va? Jag kan lägga in det som det, jag kan lägga in det andras beslut alltså. Mm. Ja, men man tycker ju att nu har jag misslyckats med det här när jag har sett det här och jag får inget svar eller det gick inget bra och då är det ju mitt fel. Ja, det är det. Varför ska jag hålla på och fortsätta skicka in massa ansökningar för när jag ändå inte klarar av att göra det riktigt? Ja, exakt. Eller hur? Ja. Vad ska jag göra därför? Gör er själva en tjänst. Sänk kravet på dig själv. Ta inte ansvar för andras beslut. Det ligger inte hos er. Det är likadant hemma om du kommer hem till någon och de bjuder på middag så har de gjort en maträtt och, eller de ska bjuda er på middag så gör de en maträtt och så dukar de fram och du tycker ju själv att
det här blev inget bra. Det där, de har saltat alldeles för mycket. Gör ni samma sak då också? Ja, det är mitt fel. Jag är ledsen. Ja, då, nej, att jag kom liksom. För att när jag kom då saltade du för mycket. Så det är mitt fel att maten är dålig. Gör ni så också eller? Fast. Tror du inte det där är ganska mycket med jantelagen att göra också? Jajamän, det har den. Mycket vi, sånt. Vi är liksom programmerade att stanna i vår stay in lane, som det heter på engelska. Och sen men ändå ta på oss all skit som händer. Ja. Ja. Där har vi det här igen, om vi ser här med, om vi går in på den här då, vi pratar om med tron på sig själv. Egentligen skulle jag vilja säga, det är det där uppe, det är känslan om att vi inte duga. Och det här med vad heter det? Jag kan skriva här då, där jag pratar om att ta ansvar för andras beslut. Och med andras beslut, då menar jag både tankar och handlingar nu då. För det är så lätt hänt att det är så. Du tar ansvar för andras beslut. Du tar på dig skulden för att, naturligtvis. Jag skriver det här. Mitt fel. Att andra inte gjorde det. Deras fel. Påstår jag. För det är så här. Hur man kan tänka. All right. Men om inte de vill tyckte om mitt CV. Om inte de, om jag nu har gjort det. Jag har gjort ett CV, jag har gjort ett personligt brev. Det här är jag. På ett papper. Om de nu tar emot det. Och så tänker de, nej. Då passar inte du där i alla fall. Eller? Det är ett bättre sätt att tänka. Är det förlust? För det är det. Så är det. Och vi kan ju aldrig veta vad som tilltar den andra personen. Sen går ju naturligtvis, som säkert alla mina kollegor säger, att vi kan ju naturligtvis ringa eller låta oss intresserade eller skriva sig eller så. Men kontentan av det. Då ska vi se. Jag tänkte att vi ska gå in och titta om det står någonting i chatten här. Oj, där hade vi någonting. Max. Vanliga motivationsdämpare. Skador, sjukdomar, kroppsliga besvär, handikapp, allergier, huvudvärk, stress, ja. Missbruk, husdjur, avsaknad av glädje i livet. Avsaknad av långsiktiga mål. Orealistiska mål, okej. Okay? Avsaknad av tydliga delmål. Glömmer av att klappa och träffa axeln. Där har vi en grej. Eller belöna sig själv. Där har vi verkligen en grej. Där kan man lugnt säga. Där har vi någonting. Belöna sig själv. För titta på det här med förutsättningar och omgivning, va? Det är det här också lite grann, eller hälsan. Hälsan, där har vi den här biten att jag, och det kan jag bara titta själv, inte jag lika pigg och fräsch och lätt som man var för 25 år sedan. That's it, va? Utan vad som är där, jag tar det, jag tar förutsättningarna sedan, men den där, det är naturligtvis vad ska jag skriva då? Okry. Om man har någon typ, fått någon typ av sjukdomsbild eller fått någonting sånt. Så är egentligen det där som är det jobbiga. Eller hur? Och vilket naturligtvis är att jag skriver här, orkar inte lika mycket brukar vara. Och den menar de orkar, det spelar ingen roll om det är fysiskt eller psykiskt. Det är någonting som har gjort att jag orkar inte göra det här lika mycket. Jag kan inte göra det här lika mycket som jag gjorde förr. Och den viktigaste grejen här och den svåraste som vi slår slag för här då.
det är faktiskt en acceptans. Jag gillar inte det här uttrycket som vi har i Sverige. Jag gillar läget. Nej, nej, det är inte det jag säger. Du behöver inte alls gilla läget. Men acceptera. Nu är det så här. För genom att få en acceptans. Och liksom, det har sjukit in i kroppen. Okej, men nu är det så här. Nu har jag fått det här. Då kan du gå vidare. Det är väldigt svårt om man inte kan acceptera att gå vidare i livet. Om vi tittar på det här med förutsättningar och omgivning. Det är lite bland, antingen förutsättningar med hälsan eller ha folk omkring sig. Men det är också ungefär lika samma sak. Det är också mycket så att har det som någon som skrev sjuka barn eller en sjuk man. Ja, naturligtvis är det så att det tar energi. Och det kommer också kräva en acceptans. Okej, jag får acceptera att nu tar familjen kraft av mig för att de inte är pigga. Jag får ta bort saker. Jag får göra, alltså. Men samma sak där, en acceptans. Det var en som redan var inne och jag kan ta det igen då på det här. Alltså, någonting som också behövs. Som jag vill slå ett slag för. Jo förresten, vi kan ta det här. Vi gör det så vi följer i samma ordning här. Strukturen, det är så att se vi. Om vi tittar på förutsättningen här. Alltså det är, alltså. Vad ska man säga? Att du får, här har vi faktiskt att om vi tar det här, att du får ta ansvar för andra då. Vilket det blir, va? Till exempel om du har sjuka barn, då får du, det är så, det ligger på dig som förälder att ta ansvar för ditt barn. Ja, vilket i sin tur gör att det har inte energin. För annat. Men det är samma sak här. Det krävs en acceptans. Eller hur? Och jag kan lägga in det här som var det här. Då. Det vill säga den klappen på axeln. Eller det som är så himla fult att göra i Sverige. Eget beröm. Det vill säga kunna säga det här. Och jag känner mig arglös att jag och liksom så här. Och liksom, det känns jobbigt att barnen är sjuk. Men. Jag klarar det. Det har jag gjort. Jag sitter ihop, jag visar upp mig, jag är stark för mina barns skull. Alltså eget beröm. På något sätt göra det för att visa att jag fixar det här ändå. För deras skull. Och det gör jag bra. Det känns här så. Jaha, nu var en till här för att jag vill titta på Max här. Motivationsdämpare. Om man känner sig nere och inte vill sprida negativitet till andra och därför undviker kontakt med andra man tycker om. Då är vi inne på en annan sak på det här. Vilket är ganska intressant. För om du nu känner dig nere. Om vi tar det då. Då vill du inte sprida det till andra. Är det någonting som du kan göra utifrån det vi tidigare har sagt då? Alltså det vill säga. Vad är det som gör att du. Man måste först börja för det. Vad är det som gör att jag har liksom. Känner mig nere. Det är det första. Och sedan det andra är det här att om jag nu tar kontakt med kompisar eller vänner eller släkt och så vidare och jag känner mig lite dämpad, kommer de att stärka mig eller kommer de att dämpa mig ännu mer? Det vill säga, jag vet inte hur vi skriver så här. Hitta den positiva feedbacken. Det vill säga, någon i din närhet, omgivning, som kan ge dig den positiva feedbacken. Och det här är, jag vet att nu naturligtvis det låter enkelt när jag säger det, men jag vill i alla fall ta upp det i alla fall, för det är någonting att sträva mot. Det vill säga, ha de där personerna som gör att om jag är nere så kan jag säga det till den personen och de kommer ge lite peppis. De kommer
pepp då att säga det här och vara liksom lite positiv och ge den där positiva grejen. För om du känner dig nere och du tycker att jag vill inte ta det här med andra människor för då kommer jag på att dra ner då. Ja, du mår inte bättre själv. Det gäller alltså att hitta den positiva feedbacken för att ta sig vidare. Och för det är så, så här, nu det här nu pratar jag upp lite grann om de här grejerna men över lite grann och mycket utifrån mig själv och lite hur det här var. Men jag slår vad med att vi har säkert exempel på de som lyssnar här hos oss nu. Ni har säkert också egna exempel på hur ni har hittat en motivation. Ja. Jag har ju exempel. Vilja. Oj. Ja. Ja, jag tror Karl var före Åsa. Ja. Jag tror Karl var han först. Nej, jag skulle väl vilja suga fast eller hur man ska säga lite grann på det som Max skrev först där när det kommer till det här med mål eller att målen känns orealistiska. Då är det väl varför ska målen känna, om vi, nu pratar vi i fallet motivation och att motivera sig själv så att säga. Vad är ett orealistiskt mål? Varför? Ja. Hur kan ett mål, om målet är att motivera dig själv, hur kan det vara orealistiskt? Okay. Inte någonting negativt riktat mot Max här nu utan bara för att få ut tanken i luften så att säga. Ja, men har du något exempel då? Ja, alltså det är ju om, ja, för att göra en lång historia långt med mina förra chefer brukar älska när jag sa. Alltså, det har jag hört ganska många gånger när folk har frågat, men vad gör du för att du ska motivera dig? Ja, men jag gör det här, jag går ut och går, jag lyssnar på böcker, jag skriver och så vidare. Och sen tittar de konstigt på mig och säger, men det är väl inte så motiverande för någon annan? Nej, men pratar du inte om att vi skulle hitta motivation till mig själv? Eller vad är det? Vad frågan var väl motivera mig? Eller? Ja, det, hitta en grej skriva. Det är ungefär det här. Hitta din grej eller den grejen som du tycker att det här ger mig lite motivation och positiv energi då. Om jag har förstått det rätt. Ja, precis. Jag tänkte på att vi ska släppa in Eva för att här och höra. Eller vad som jag. Det jag tänkte på, det är väl att ha vänner omkring sig och ja, familj och så här som peppar. För det har ju jag, att jag har ju vänner som peppar och säger att nej, men du kommer att fixa det här. Du kommer att hitta någon jobb så småningom och du kommer ju att, jag tror på dig. Och det är skönt för mig att få höra det också, för då känner jag mig peppad och inte känner att jag är värdelös och nere på botten. Och för det här är också ganska intressant. Det hänger ihop där. Om du hittar det som du tycker är roligt, då kommer det ge dig energi. Sen vad andra tycker. Eller hur va? Mm. Och det här är också liksom lite, jag har ju på 15-åringar hemma, de brukar kalla för det jag håller på med cringe. Jag har fått lärt mig lite. Det vill säga att det är liksom lite halv, liksom det är inte riktigt häftigt nog. Och jag säger åt dem, det spelar ingen roll vad ni tycker, säger jag, för att jag menar, det här är jag och jag. Jag tycker att det här är roligt och det här är någonting som ger mig energi och därför gör jag det. Sen vad du tycker, det vill inte jag någon. De blir liksom lite hända här. De är så vana att i skolan då ska alla försöka passa in där och göra som alla andra gör. Annars för det blir det definitivt inte utanför. Då kommer farsan och säger, nej, jag blir väl inte möjligt. Det här är min grej. Ja. Var mer om det? Vill du ta upp något om du har några exempel? Eller hur?
våga fokusera på sig själv. Vad tar du, våga? Våga fokusera på sig själv. Lite grann fortsättning på det du skrev när du hittar din grej. Ja. Mm, det är bra. Våga göra saker med dig själv. Ja. Visst. Inte ge upp. Exakt. Det är nästan. För det gäller ju också att göra det. Du det? Vad sa du? Ja, på dig själv. Och fokusera då på dig själv. Jag ska kolla vad det står i chatten också. Det är inte du som har gjort, Peter, inte du som har gjort något misstag om du inte får ett jobb som sökt. Det är arbetsgivaren som har gjort misstaget att inte se dig och dina färdigheter. Exakt. Deras förlust. Tack ju Jimmy här. Hur lätt är det att hitta jobb när man söker hela tiden? Ja. Mycket lättare än inte söka. Alltså, Sverige. För jag menar på att... Och det är det här att om du söker, alltså det jag menar på här är att inte tappa den gnistan, liksom inte tappa det här. Ja, men jag söker jobb men jag får inget, det är skit, ingen del, det behöver inte, tjup. Det tjänar ingenting på. Det finns ju faktiskt det, alltså, vad kan man säga, det är så här tankefällor brukar det heta, som är väldigt vanliga och faktiskt väldigt vanliga. Bland annat, och det här gäller ju också, men det är väldigt motivationsdämpande. Det är till exempel alla det här katastroftänket. Eller hur? Det är väldigt vanligt att om jag gör det här, då tänker jag värsta scenariot som kommer att hända. Skulle jag när jag söka jobbet på orten som ligger en bit bort, ja, då måste jag börja pendla och så måste jag åka bil varje dag dit och fram och tillbaka här i en halvtimme och åka en halvtimme, då, men det vet man ju, då är man utsänt man sig själv ut i trafik, vet, och då är det risk att då kan det bli trafikolyck och så när man är påkörd och så är det kört. Liksom, man hittar på ett katastroftänk, alltså att det här blir det värsta som händer, ja, det är det som blir det. Det är väldigt sällan vi tänker, vad blir det bästa som händer då? Alltså, man håller fast också på vid det negativa. Ja, men det kan ju bli så här. Nej, jag tror inte på det. Det kommer gå till helst. Man får ju tänka på det. Att du missar 100% av alla chanser du inte tar. Mm. Ja. Varför ska du inte ta chans? Vad är det värsta som kan hända? Ja, eller hur? Vad är det värsta som kan hända? Och det är ingen katastroftänk liksom, typ att jag kan börja jobba och ta den armaturen ner på huvudet och döda mig. Men alltså, som man säger. Och om vi pratar om det där som vi var inne på, vi tar ett snack till exempel med mål när vi tar liksom, delmål eller och så vidare. Då är det så här att då börjar jag säga att ja, det är bra att ha ett mål om du har ett. Om du har en grej som tänker att ja, men jag vill verkligen. Jag skulle vilja att, alltså du har ett konkret mål. Ja, men kör den då. Men om inte du har ett konkret mål just nu, så lås inte fast det med att du saknar det och blir panik på det viset. Sen vet jag ju att alla ni som sitter där, ni har ju ett mål, ni vill komma ut i överlivet. Check på den liksom. Och inte lägga liksom det, så att hitta den det går ju motivation. Vi ska skriva lite grann här också förresten, så vi fyller upp det här biten lite bra så här. Jag kan jag ska skriva här då. Jag skriver här. Så här, vad är det värsta som kan hända? Jag brukar också lägga det här när jag pratar med mina deltagare om det här med att ringa till exempel. Ja, men har du vad händer? Om du till exempel har sökt ett jobb och så har du inte fått någon respons, så säger man, ja, men ring då. Kolla med dem. Hitta på någon bra fråga. Du kan inte bara ringa och fråga, hur går det? Men alltså typ att ringer dit och kollar liksom, jag har inte fått någon respons, jag vill bara kolla om ni har fått in mitt CV och personliga brev här. Du går in och ställer frågan. Och så säger jag, men jag vill inte vara påflugen heller. Okej. Det är ganska intressant, jag vill inte vara påflugen. Vad händer då? Ja, då får de negativ intryck av mig. Okej, och vad har du då förlorat?
Det kan inte bli mer arbetslös, menar jag. Ett jobb du än. Ja, men alltså egentligen för då är vi där igen. Då är vi inne på där, vad har du att förlora? Om man då säger, ja men om jag ringer dit nu då, så då har jag förlorat det där jobbet för då ringer jag er på flugen. Ja men vänta nu, ska du ta ansvaret för andras tankar och handlingar? Om du ringer dit för att du gärna vill bara få en uppdatering, för det är liksom, det är 3 veckor sedan ansökningstiden gick ut och du har inte hört någonting, så du vill visa att du är intresserad av jobbet. Om de då sen tar det negativt, är det ditt ansvar? Är det ditt misslyckande? Eller vad vi pratade om tidigare? Nej, det är det inte. Jag är lite grann inne på det som Peter skrev, det är deras förlust. Men om de skriver att ja, vi vill, och alla helst om de skriver i annonsen, ja, vi söker folk som är framåt och som har många både luften och sociala tjofaderittan. Och sen när du visar dig att du är driven och är social, du hör av dig och de dissar dig, ja men då vet jag att vad är det mer som inte stämmer i den där annonsen? Det är lite grann här, våga och vinna. Var inte så fokuserad som jag nämnde tidigare på att det måste vara ett resultat. Alltså, gör en handling. Testa. Och ha det också, för det är någonting som är jättebra som jag vill också ta upp här. Att se till att det är handlingen som styr och inte resultatkravet. För det är så här. Skriver så här. Låt handlingen styra, skriver jag. Inte resultatkravet. För det är så här också. Att rädslan för att misslyckas är största hinder mot framgång. Inte misslyckandet i sig. Det lär du dig av. Och då lägger jag in den nästa grej. Det här har jag tjatat alltid om. Reflektera. Oj. Det kör jag alltid på. Det vill säga, all right, det här hände, det här gjorde jag. Så här blev utfallet. Vad har jag lärt mig av det här? Vad är det jag tar med mig? Vad är det jag inte ska göra? Vad ska jag göra? Och så vidare och så vidare. Att reflektera. Det är också någonting som vi är lite dåliga på att tycka överlag. Det blev som det blev liksom. Okej. Okay. Ja men ja nej. Nej okej. Okay. Ingenting vi kan ändra på. Nej. Det blev som det blev. Säger vi där och så. Säger vi så då. Hur gör vi där? Det är okej. Okay. All right. Yes. En annan sak det är att hamna inte heller liksom i att, och det har jag flaggat för förut tror jag, det här med att inte hamna i samma tankebanor som de här negativa personerna som inte har koll på runt omkring. Vad lätt det är att man fått hört tillräckligt många det här att ja men du vet arbetssökande, det finns jobb för de som vill ha jobbet och har inte jobb där är det så att de vill inte ha det. Och då är det lätt att hamna i de tankebanorna själv. Nej, men det är väl så. Jag vill väl inte ha det här. Och alla andra som sitter här, det är ju folk som inte heller vill ha jobb. För det har jag fått hört av andra som har sagt. Och du vet. Det är också dumt. För då har man också börjat på liksom, övergeneraliserat andra människor. Så det är inte bra. Man drar förhastade slutsatser och så vidare. Men nu. Får man personliga exempel eller det blir långdraget? Vad tar det? Kör då. Får man dra personliga exempel eller blir det långdraget? Så gärna så, det är bara att köra. Ja, men om jag får prata ur egen erfarenhet eller egen motivation som vi hade här. Lite bakgrund. Jag blev arbetslös i juli förra året. Och i november så hade jag varit på en anställningsintervju. Sen jag blev arbetslös. Väldigt motiverande. Inte alls.
Och då satt ju jag att, och funderade på hur, när jag kände motivationsmässigt var jag på väg att springa rakt in i väggen. Hårt. Så då började jag ju fundera på vad sjutton kan jag göra. Jobbsökandet kan jag inte göra så mycket åt, för jag söker jobb, jag ändrar i mina personliga brev, ser det bra ut och så vidare. Så den biten tänkte jag, där kan jag inte göra så mycket. Men jag måste hitta någonting för att motivera mig själv. Och då satt jag och funderade på vad kan jag göra för att göra det. Och framförallt så kom fram till att det är mig jag ska motivera. Varför ska jag bry mig så mycket om någon annan, så att säga. I just det avseendet. Solidarisk ska man ju vara i alla lägen, tycker jag. Så att det var ju då jag bestämde mig för att nej, nu ska jag ta och göra någonting som jag har velat göra i 20 plus år snart. Och det är ju att skriva en bok och hoppas på att den kan bli utgiven. Det var ju det jag satte mig och gjorde. Och det gjorde jag ju för i stort sett av den enda anledningen att jag ska motivera mig själv. Jag behöver den motion. Och sen gjorde jag det. Stefan, tycker du lätt att hitta jobb då? Nu för tiden. Vad tar du att han? Tycker du att det är lätt att hitta jobb just nu då? Nu för tiden. Det är lätt att hitta jobb? Nej. Nej, jo. Men du sa att... om man vill jobba, det finns jobb, så då, men nu för tiden det är jättesvårt. Det är mycket kräv arbetsgivare. Om man har utbildning, det krävs 2 år, 4 år erfarenhet. Jag har svetsarutbildning till exempel, men de kräver 2 år, 4 år erfarenhet och tillgänglig bil också. Jag har körkort, men jag jobbar inte. Jag kan inte skaffa bil just nu. Men får jag jobb idag, jag kan köpa imorgon. Bil spelar ingen roll. Men det är jättesvårt att hitta jobb. Man vill jobba men inte lätt, menar jag. Jag har den inställningen för alla jag träffar på, för alla er som lyssnar. Jag vet att ni vill komma ut i arbetslivet och ni gör allt vad ni kan för att komma ut i arbetslivet. Det jag tog ut förut är exempel på vad många råkar ut för annars runt omkring. Det vill säga att folk ifrågasätter det här. Och jag vet att det är svårt. Jag har ju själv varit där själv och sökt och inte kommit vidare. Så jag vet att det är det. Och det som gäller nu här, och det här är också det här med motivationen. Va? Det är det här jag pratar om. Hitta positiv feedback. Alltså hitta någon som hjälper till, peppar, stöttar. Hitta din grej. Karl har ett jättebra exempel där med hans bok. Och jag kan även lägga till alltså det här att det kan man inte också hjälpa, men hitta nya vägar då, om man kallar så istället då. Det är den biten också som är att försöka hitta nya vägar, hitta nya sätt, alltså på något sätt. Har du sökt jobb då genom att skicka in ett CV och du får inte få något svar. Erbjudelse eller ringa dit här du, jag tänkte höra, har ni tid att du... Har ni tid med mig? För jag skulle gärna vilja komma förbi och presentera mig. Alltså. Och nu när restriktionerna börjar på att släppa så kan vi faktiskt göra det. Bara för att sticka ut eller bara för att göra på ett annat sätt. Det är liksom det som går att göra. Men jag vet att det inte är lätt. Och tanken med det här seminariet är istället för att sätta sig i hörnet i soffan och säga att det bara skit, det kommer inte att fungera. Jag har försökt allt, det går inte. Så hitta i alla fall sätt att motivera sig och vilja göra grejer. Sen om du skriver en bok eller att du hittar på något annat eller vad ni nu gör. Men på något sätt. Va? Och just det jag vill nämna här utifrån... Det jag skrev här, det är ganska mycket skrivet. Det är det här att liksom sluta jämför.
eller skippa bort och ifrågasätta när de kommer med fördomar. Våga ge dig själv en positiv feedback. Just det här att prata om. Och jag vill liksom ta upp det, för liksom du duger. Det har jag pratat om förut, att du duger. Låt inte katastroftänk och negativt elände bara säga det. För jag menar, det ligger ju faktiskt inte alltid på er. Det ligger väldigt sällan på er faktiskt. För ni gör det ni kan. Och sen är det de annan som inte tar beslutet. Jag menar, och det vet jag liksom. Och nu vet jag alltid heller hur vad som händer. Men vad han än gör, låt handlingen styra. Liksom. Ge inte upp. Jag höll på att traggla här 2,5 år också. Försökte och fick höra att ja, men nej. Och så min handläggare på arbetsförmedlingen sa, nej, jag förstår inte varför du är arbetslös. Du som har så mycket liksom, bakom det. Ja, nej. Tack för det pep-talket. Liksom. Ja. Det skulle ju... Jag vet att de skulle säga det för pep-talk, men jag tog det fel då. Men så att... Så är det. Men jag kom ju fram till min... Det kan jag ta en annan gång. Resan som jag gjorde var att jag ramlade in i den här branschen. Och jag hittade mitt grej nu. Så här i efterhand tänker jag, ja men okej då. Det var meningen att det skulle bli långtids arbetslös för att sedan komma in i den här branschen. Så jag har förståelse för hur andra har det. Finns det mening med grejerna? Så, hörrni, timmen går fort hörrni, så nu tänkte jag lägga ner den här.